Gud vad mysigt det är. Nu är det Fredrik som kör fläkt. Flygplansvagnarna där då. Ja. Nej, gjorde jag inte bara zooma åt fel håll också. Ja, nu försvinner du. Ja. Nu så. Den var jag inte med på. Snyggt. Bra foto där. Fick med vimpen samtidigt. Vilken är du flyger? Vad heter den? Surprise 2. Härligt. Och jag har en... 7. Ja. Men jag flyger inte, va? Nej. Nej. Det går på grejer då. Jävlar. Nej, det här är goda ljud. Kom en sakta förbiflygningen så jag får chans att få på film en gång. Eller så du landar kanske? Nej, det är en tryckare att jag ska bli alldeles en långsam då. Usch, klipper du? Inga alltså. Åh! Det gick ju regn.